Hallå, hallå. Tjena. Vad ska ni göra? Vi ska dansa. Vi ska dansa? Vad trevligt. Varsågod och sätt igång. Säg mig, var är tvålenbännen? Säg mig, hur är tvålenbännen? Undrar och skräcker känner, var, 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 ja. I said what, in the butt. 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 You wanna do it in my butt? In my butt? You wanna do it in my butt? In my butt? You wanna do it in my butt? In my butt? Let's do it in the butt. Okay. Säg naken och hoppa ner i baken. Och sa och var det var naken. Sänga med snaven och ligga på baken. Och var det var naken. Det är naken. Gud, Mera! Snyggt jobbat! Charlotte är så glad! Men det här gjorde ni väldigt, väldigt roligt. Nej, det var bra. Man kan diskutera om det är talang eller inte. Alltså publiken skriker en gång till och jag förstår inte riktigt varför. Men det är ju otroligt kul att ni vågar och bjuder på er så mycket. Det är ja, vi vill inte prata om det så mycket. Vi röstar direkt här. Tack så mycket! Lägg gärna bort det. Det var verkligen fantastiskt.